Ja, hallå och välkomna till dagens Jag Minecraft som tur är vännen Yasin Bashar. Och här har vi Juan och han bor hos mig. Oj, han är stor också. Men nu om man går ut här och i andra sidan. Så här inne har vi titulära Yasin Bashar. Som är ute och simmar i sitt, ja, lilla vatten som är här. Och här har vi Jonas. Och här inne står Jonis, han har inte badat. Och här har vi Yang från Kina. Och här ute har vi Yashar. Och han simmar väldigt mycket, ser man. Och nu kom Yahia precis in från ett dopp. Och här står, vänta, Yaman. Yasin, varför står du på rygg? Varför vänder du på dig? Glitchar du eller? Och här har vi Yuri från Japan. Det var, men vadå? Vad som händer? Ja, det är bara allt för denna värld så vi ses i nästa Minecraft-rundtur. Hej då!